Jajamensan, där hörde ni Hej gamle väg. Ska vi köra lite ETS ett litet tag. Snabbgasa lite. Thank you.
för att hämta ett litet släp. Åker vi från Sundsvall upp till Umeå och sen över med Vasabåten. Eller Holmsundsbåten. Då var vi i Härnösand.
Och då var vi i Övik. Jaha, fan. I Västerbottens län.
jäklar. Tappa kontrollen över. Mot Holmsund. Så, då var jag i Vasa.
Tammerfors. Nu är vi Tammerfors.
Grön, grön, grön.
ska vi se vart vi ska. Och vi kör ost 29 ton och till Ume. Thank you.
Lightis. Lattis. Thank you.
Ja, då kör vi vidare till Umeå.
Då var vi i Vasa.
Och då var vi i Holmsund i hamnen.
Så, då var vi framme i Umeå.
Jajamensan, nu tänkte jag ta och tacka för mig. Och sen hörs vi och ses. Så tack för mig, säger jag. Och så lite till.